ingen annan kan få. Ta bort det där. Bara genom att blunda blir jag kung i baren. Vår favoritlåt är givetvis Sommartiden. Vill ni ha med det också eller? Sommartider, sommar, vått och het. Sommartider. Någonting på gång. Sommartider, hej, sommartider. Ge mig din hunger, ge mig din hand. Kom igen då. Alla säger att det är en homerun med en gyllene tredjekassa, men det är det verkligen inte. Utan det är ett stort fönster mellan 0 till 100 och man vill till 100 men man börjar faktiskt på 0 någonstans. Så du måste liksom känna dig för. Det är så mycket som kan gå fel. Det kommer ju publiken, det är en viss anspänning. När man väl kommer på scen och man står där, då blir man nervös. DVD:n går igång med introt, då blir det... Hur fan stannar vi? Hur många runder var det? Hur ska jag starta den? Det är ju massa, men alltså man försöker ju bara ta det lugnt och koncentrera sig. För mig är det mycket nostalgi. Allt Per Gessle gör blir en hit, tycker jag. Visst känns det att det är samma som det var på 80-talet. Det är klart, det här är ju extra speciellt när det är hemmaarena och så mycket folk. Det blir en himla tändning. Vi kommer inte stå i första ledet. Jag är alldeles för kort för det. Jag kommer till för mig. Kommer hem helt desperat. Har jobbat som fan. Sätter på TV2. Sönderstressad av stan. Rapport med sport och väder. Snart är de där. En blick som får mig att falla. Och gud, jag tror jag är kär. Okej, enter! Vi lämnar glasen här. Lämna glasen här. Fan, det är tummarna gjort lugnt. Lämna glasen här. Alla kissar. Det kändes som att göra en kontinuerlig släpp nästan. Var det någonting som gick som ni inte riktigt hade tänkt eller var det någon oväntad grej som hände? Det enda som inte gick som vi tänkte så var att det regnade. Men det kändes som alla, vi sa verkligen när det kom in, fan var vi bra, det kändes bra. Det var precis, det bara gick liksom. Jag tycker att det är så kul att spela Billy och Fåntelefon och de här gamla låtarna, riktigt tidiga låtarna. För att så skriver inte jag låtar längre. De är gjorda i en helt annan songwriting-stil om man säger. Så därför tycker jag det är kul att köra de här gamla. Det är ett väldigt speciellt band att spela med. Det sker någonting oss fem emellan på scen, eller när vi spelar ihop. Vi hade liksom inte spelat ihop på 7-8 år innan vi spelade in Film för en fel. Grundgrejen är ju densamma. Liksom. Det är ju att göra till saker tillsammans med en mängd människor som man tycker om att spela. Fan vad häftigt. Det är så fin scen.
det kallas för Snålberget eller någon sån där stenarna som är där. Så där sitter man utanför och kan kolla. Så där brukar det sitta 10 000 till. Så det är en 35 000 i publiken då. Plus alla på stan. Tråkigt. Då när vi i slutet på 70-talet, det var liksom, man måste ju bilda ett band och någon ska vara frontfigur och man måste skriva låtarna själv och hitta en profil och allt det här. Just den biten var väldigt naturlig för oss. Första gången jag träffade på Gyllene Tider, det var sensommaren 1978. Men jag kommer ihåg att Per Gessle var relativt kaxig redan på den tiden och ville nog lova att det här var vad vi hade framför oss. Det var nog framtiden för svensk pop överhuvudtaget. Jag minns också en annan sak som jag aldrig glömmer. Det var att jag uttalade hans namn fel vid ett tillfälle. Jag sa Per Gessle. Och då tittade han på mig. Det var direktsänd studiointervju. Jag var ganska van radioreporter. Han var ganska ny som intervjuobjekt. Då tittade han på mig och sa, du, jag heter Gessle med hårt G. Glöm aldrig det. Och jag lovar PG, det har jag inte glömt. Ända sedan jag var mina unga tonår började jag skriva låtar, skriva texter. Jag kunde inte spela något instrument så jag skrev texter och hittade på melodier i huvudet till mina texter. Då. Jag kunde liksom aldrig spela dem. Men så det är en sorts kraft, som man ska kalla det för, som pockar på och sådär. Så jag måste få ut det. Jag vill känna din kropp emot min. Det ringde mig tidigt en morgon och Alltså, sådana grejer som till exempel tonarter. Jag hade ingen aning om tonarter när jag började skriva låtar. Utan låtarna på Gyllenes första platta hamnade i de tonarterna där min röst hördes över de andra i replokalen. Liksom. Det fanns liksom inget uttänkt att det skulle vara A eller G eller så. Ja, fan, kan vi inte spela nu? Till turnén. Jag har gjort en ukulele som är med dödsskallar på och sånt. Gotisk. Och så har jag gjort en psykedelisk. Den här är så full sen går inte använt. tänker alltid på dig när sommaren slår in. Det är tuffa tider för en del, för en drömmare, för en drömmare. Alltid tuffa tider för en del, för en drömmare, för en drömmare, för en drömmare. Skitbra. Fan vad vi var bra idag. Kom här. Insamlingsspelning. Jävla Är du bra. svettig, Anders? Är du? Nej, ta en sån. En liten raggare. Vad blöt den här var idag, Per. Nej, bra. Det blir upprepningar för att man... Som i allting annat, och det ska det bli. Man tar ju till sig de grejerna som man tycker man gör bra. Man kommer på en grej som kommunicerar bra med publiken och använder man sig av det nästa gång. Så det är både och. Alltså man vill ju både upprepa sig och att det ska vara fräscht. Jag har inget problem med att det är så här täta spelningar, för det blir automatiskt att man gör samma sak. Fast det blir lite bättre hela tiden. Om man är tänd blir det. Idag gjorde jag några tuffa Mick Jagger på sig. Det här är skitkul att du får med mig. Jag gör absolut mitt yttersta alltid när jag spelar. Jag spelar alltid på 100%. Även om jag spelar fel så spelar jag även på 100%. Men det är liksom, det är inte det viktigaste. Det finns andra grejer som är viktiga för mig i livet. Och det gör att det känns ännu skönare. Idag var de extremt unga, de som stod väldigt fram. Ja, för en del av publiken så är det typ gå och fiska några låtar till. Sen när vi spelar allt annat så är det Det största Örebro har upplevt. Det är rätt maxat.
Nej, det känns ju jätteroligt att läsa. Även om det liksom det är roligare att läsa lokaltidningarna än Aftonbladet, Expressen. Fast det kanske inte jag för sig. Jag kan säga att det är roligare att läsa lokalpressens. Men samtidigt är det lite... Det är som han killen skriver här. Att det är sönder. Turnén är sönderskriven. Men det är fantastiskt roligt att läsa en sån här. Vi har alltid varit otroligt tafatta när det gäller hur vi skulle se ut och bete oss och allt sånt. Det har varit så här trial and error. Det var likadant hur vi skulle bete oss på scen och sånt. Man spelar sig fram så hittar man ju en stil till sist. Men om du tittar på gamla foton och sånt från förr så ser det ju rätt bedrövligt ut. 9 fall av 10. Men fick inga råd. Det fanns ju ingenting som hette stylist på den tiden. Det bara klädde ju ut oss. Oj. Eller? Som är ut så på den tiden. Vilka sexiga tidbyxor. Kommer direkt från en hela handen rakt in. Kolla, vilken driv som han drog igång där. En led i armen. Fritzson. Det är lite sekvänt. Ja, mycket så. Allting var ju så viktigt på den tiden. Liksom. Varje grej, varje litet försiktigt kliv som vi tog var ju så noga genomtänkt. Så här som man vågade göra sig, nu ska det släppa singles och allting var ju så himla viktigt för det var ju hela ens liv. Nu går det lite mer på känsla eller på... Det blir lite som det blir fast att man har så mycket rutiner så att det är en helt annan grej. Publiken kastade plastväxter på oss och skrek bögar. Det var ju samma spelning. Vi fick fly in i logen och arrangören mutade oss med cigaretter. Det var ingen rökt och där ska vi åka till igen. Det var overkligt. Det var liksom så konstigt. Men alla de här spelningarna var ju konstiga. Det bara accelererade ju hela tiden. Men det är sånt man kommer ihåg. Man kommer ihåg liksom poliseskorten, man kommer ihåg krossade ut, man kommer ihåg surströmming i bussen. När allting är jättebra så är det liksom samma. Ja. Är det en synt? Det är 2 distinkta saker som man direkt hör att det är Gyllene Tider. Det är Görans orgel och min röst. Det hör man direkt att det är Gyllene Tider. Jag behövde en orgel för att spela på och hittade en annons i lokala tidningen. Det stod bara att det var en Farfisa-orgel med Leslie så att jag åkte dit och tittade och kostade 3 000 kronor tror jag. Detta här är huvudvolym för de mörkgröna och de ljusgröna. Man ska vara lite försiktig med de mörkgröna. Och då låter de alltså så här kan man säga. Och de ljusgröna. Lite spetsigare och lite... Den har ett väldigt speciellt ljud som har gjort att Gyllene har fått en speciell karaktär. På konserterna som vi gör i sommar här så är Farfisan med på nästan alla låtarna. Det är några stycken som den inte är med på, men definitivt på den här. Ingenting är som det ska, likadan från dag till dag.
samma mönster, ser på stan ifrån mitt fönster. Människor på rad i kö, äta, jobba, sova, dö. Och tar en tyst minut och går ut och fiskar. En chans att landa sig annars. Gyllene tiden sommaren som slog alla rekord. Åter blev hitsen, publiken och sommaren. Gyllene tider live på DVD och CD i en butik vid en plats i en stad nära dig. Rock'n'roll. Prova. Jag kommer ihåg alla dagar med dig, de är över nu. Vi från Halmstad. Alltså jag tror det har grundlagt vem vi är från början. Att vi är liksom, vi 5 lantisar som blev popidoler på 80-talet. Och även om du bor i en storstad hela ditt liv så har du ett ursprung som tycker jag blir ännu viktigare ju äldre du blir. Så att vi är 5 lantisar. Är man född i en liten stad så präglar det ju ens personlighet tror jag, och den man är. Och det är klart att det märks ju i det jag skriver. Den Gyllene tider är ju sommarpersonifierad, verkligen. Det kommer bli rätt sjukt också att det kommer vara dubbelt mycket folk som sist de var här. Ja, det var 96 tror jag. Det var riktigt kul, så det ska bli kul. Men då var det ju, ja precis, det är helt... Halva Växjö här, man måste vara här. Ja, precis. Man har ju inte en favorit liksom. Nej. Man har växt upp med låtarna liksom. Ska vi älska till vad det har det? Aha. Ska vi älska så ska vi älska till vad det har det. Ska vi älska så ska vi älska till vad det har det. Aha. Ska vi älska så ska vi älska till vad det har det. Du har inga pengar. Det här är min mans dröm. Cockpit shine. Allt ska vara rent och fint. Yes. Vim eller... Har du lite pengar? Nu stoppar jag ner det. Ja, nu tar vi inte den. Funkar den inte? Vad var det för namn, sa du? Annie. Annie. Med E. Vi har vuxit upp med fans ju. Jag var liksom 17 när vi slog igenom. Och i början på 80-talet var det ju hysteriskt på ett annat sätt än vad det är idag. Idag är det liksom, det är skönare idag. Vi har ju säkert fler fans nu än vad vi hade då, men alla har vi blivit äldre. Man känner sig tidlös. Och man orkar lika mycket och sjunger med lika bra. Innan man ska till konserten så känns det ju inte riktigt så, utan det är lite spännande och lite roligt. Och sen när man hamnar där, då är man likadan igen som man var för 20 år sedan. Liksom. Yeah! Här kommer kung av sand, här kommer kungen av ingentingar. Här kommer kung av sand, här kommer kungen av ingentingar. Såg innan dig vandra i vatten. Hennes fotsteg försvann in i vind. När jag vaknade. Ja, där kommer inte in. Titta, nu tror jag är fel nyckel. Efter ett gig så oftast du gör lite press, just som det är nu den här turnén så gör du lite press. Sitter och snackar lite och fika eller någonting och sen ska vi måste ju vänta oftast för det är så mycket folk som ska iväg så det tar en timme. Sen efter den här timmen så säger min kropp ifrån att nu räcker det för idag. För jag har gjort det, alltså i och med att det är mycket nattjobb, det har alltid varit mycket nattjobb så har jag lärt mig att koppla av. Och då tycker jag att
Det här passar mig bra. Jag behöver ju vila. Jag behöver ju vara pigg och klar för att göra nästa dags arbete. Så. Det är lite svårt att vara. Ja, du är lite uppe. Jag tycker dessutom att ju fler gig vi gör, desto svårare blir det att vara ner. Jag vet inte om jag har medhåll ifrån någon, men... Kan det vara så att man börjar tycka om det? Ja, det har jag gjort från första stunden. För mig kan jag säga att summeringen av varje spelning blir ändå för mig då sista låten. Nu pratar jag mest om mig själv. Jag hoppas det gäller alla naturligtvis. Det är alltså per automation så spelas det på en gitarr. Det bara händer. Då har man chansen att bara liksom och se glad ut och liksom nu har alla vänner gått hem och nu ska vi gå hem, ni ska gå hem och göra det snyggt och fint. Och det är alltså det finaste det minne jag kan ta med mig i framtiden. Som man kan tänka. Ja, det är som en psalm. Så var det med det. Då börjar man tveka att ta nya tag. Ensam i världen, här är jag. Jag stark eller svag. De var ju väldigt imponerade av i Stockholm och hela rockgänget som jag umgicks med på den tiden. Så att vi hade skoj både på och utanför, både utanför och i studion så att säga. Sen förändrades det där gradvis när de blev ju stora popstjärnor och då fick vi nästan skola om dem när de kom tillbaka från turnéerna. Och så att de förstod att det här var inte bara jag-sägare som var i studion som där hade varit på turnén, utan här fick de jobba lite och det var andra som tyckte om saker också. Alltså jag tycker detta är skithäftigt. Ja, det är det nog. Att de har liksom samlat ihop alla, fått tag på en bas som jag hade. Jag fattar inte hur det går till. Och min favoritfågel, roskar. Och mina gamla rullskridskor. Det som jag kommer ihåg från den tiden var att jag tyckte inte att det var sådär superroligt. Alltså när det väl slog igenom och det blev sådär hysteriskt. Du kommer ihåg med alla tjejer som sprang. Jag fick inte vara i fred någonstans. Nej, det var inte kul. Det började liksom fixa så att du fick alltid ha hotellrummen högst upp. Kanske någon specialtransport och ibland. Det kan vara häftigt en gång, men hur kul är det när du måste ha det? Hela min musikaliska karriär, även om den liksom då kanske började då 79 och slutade 86 eller sånt, så var det liksom en sån riktig reafärd eller jetfärd. Det har ju klart hjälpt mig i min karriär efter musiken också. Folk vet lite grann vem jag är. Men alltså det har ju betytt oerhört mycket för hur ens liv har blivit och varit. Det jag livnär mig på det är att jag producerar andra artister till exempel. Eller framförallt att jag programmerar åt andra artister. Det senaste jag gjorde innan jag åkte på turné, det var Janet Jackson. Det är ju väldigt svårt att försörja sig som musiker eller musikant överhuvudtaget. Därför det finns så väldigt få jobb. Men grejen är att man måste vara som en kameleont. Du måste kunna forma om dig och hitta andra vägar om du vill försörja dig på musik. Så att... Men sen som Micke till exempel försörjer sig som att spela trummor. Då är han ute och spelar live hela tiden. Jag räknade ut för ett tag sedan att jag har jobbat med ett vanligt jobb 4 år av mitt liv sedan jag var 19 och nu är jag 43. Det vi räknar som vanligt jobb. Och det har ju tagit mig till alla ställen jag har varit på. Människor jag har mött, allting i princip har ju musiken på ett eller annat sätt varit en grund för. Någon gång i början så är det ju en hobby som har blivit ett yrke, kan man ju säga. Och det är ju fantastiskt roligt. När jag
skriver musik, producerar musik med andra artister. Man är ju sin egen, då större frihet. Men samtidigt så har du ingen trygg inkomst egentligen, utan du får ju... Men man kan ju välja sina arbetsuppgifter på ett annat sätt. Alltså den stora skillnaden mot förr i tiden, det var ju att Gyllene Tider var ju min karriär på något sätt. Det var ju mitt liv. Så är det ju inte idag, utan den här grejen kan jag ju ha och mista egentligen. Alltså, för jag fick ju någon sorts, tycker jag själv, någon sorts nytändning av Massarin-projekt. Det känns som att det är det som jag vill göra mycket i framtiden. Att göra mina personliga plattor liksom. Så jag har sett det här som bara ett kul projekt liksom. Men jag kunde inte i min vildaste fantasi tro att det skulle bli så här stort. Hej, jag heter Bo Persson och jag hjälpte till att arrangera första konserten med Gyllene Tider i Getinge 12 maj 1978. Och det här är... Gunvor Persson, här kommer du inte in. Mamma till Bo och jag var vakt. De var nervösa, dessa här små pojkarna sprang fram och tillbaka i gången. Ska sanningen fram då, så fick vi släppa in i slutet gratis för att det skulle komma lite mer publik i lilla Getinge. Det luktar likadant. Ja. Luktminnet finns kvar. Det är ju det som är tanken bakom det. Det ska vara intakt. Va? Det kändes säkert mycket större då än vad det gör nu. Är det samma färg på väggarna? Ja. Jag vet inte, det finns någon affisch kvar som någon har. Det var nog typ 10 spänn i inträde eller 20 spänn och sånt där. Vår dröm var att spela på utescenen på Folkets Park i Halmstad. Ja, det var det och få göra en skiva. Men det hände. Ja, Folkparks utseende måste vara en höjdare. Ja, då var vi kungar i stan alltså. Ja, men det var ju den största ära man kunde få i Halmstad att spela på. Ja, jag spelade Folkpark. Ja, visst. Nej, men Ullevi går inte jämfört med detta. Det var ju här ni började en gång. Ja, men det här var ju som Ullevi för oss då. Då, ja. Men nu då? När du kommer tillbaka hit? Ja, men det här är kul på ett sätt. Att spela på Ullevi blir kul på ett annat sätt. Ja, ni är ju första svenska bandet som spelar på Ullevi. När man kom sent till en folkpark så fick vi ju upp med skiten, gå in och tvätta händerna, fortfarande skit under naglarna, gå ut och spela. Ja. Men det var ju faktiskt så. Fast det var det ändå på någon slags nivå. Ja. Alltså det var ju mycket folk och sådär. Vi har aldrig slitit sådär. Turnerat som galningar utan att det var en käft. Det har ändå varit en slags uppskattning hela tiden. Som gjorde det enklare. Ja, jag står på scen. Det blir väldigt ljus bakgrund. Den skiten då. Så. Fan vad ni är krångliga. Då har jag 2 minuter gått. Ja. Den stora biten är ju den här hela grejen med publiken, kommunikationen, att du känner att det fungerar. Liksom. Det är ju någonting som är omöjligt att liksom inte gilla. Det är därför Mick Jagger alltid turnerar, gissar jag. Det är för att han kan aldrig få den kicken någon annanstans i livet än att stå för 30 000 människor och domptera dem. Liksom. Det är häftigt. Det var någon som sa idag att om man sätter in våra publiksiffror i amerikanska tidningar. Ja, nu som de turnéerna som varit i Amerika. Det är ju vi. Det är liksom topp 3 på listorna liksom. Ett nytt ställe varje dag och det är nya entusiastiska människor som har kommit hit för att se oss. De har ju liksom inte sett detta innan. Det är så man måste tänka. Och... Ja, det är en stor händelse för publiken och det känns, och det är en stor händelse för oss också hela tiden. På den här tiden, absolut, man hinner absolut bli blasé. Inte på något sätt, kan inte påstå. Ullevi. Det är ju bara en bonus, en extra stor bonus på hela bonusturnén. Det var ju inte meningen att vi skulle spela där först. Utan det var ju liksom... Eftersom det sålde slut så fort på Slottsskogsvallen så valde vi att flytta. Och ja, nu är det slutsålt. Tjena Bosse, Peter här. Jo. Absolut, du ser mig. Jag ser dig.
Sen går vi upp till Hall of Fame, skriver det. Sen tycker jag vi promenerar ut och går och tittar lite till suppplan. Sen promenerar vi upp mot scen och så gör vi soundcheck. Är det okej? Fick du det? Nej. Heja för Gessle! Som alltid varit så populära att alla kan typ känna igen sig i deras låtar liksom. Han sjunger ju vad han gjorde när han var lika gammal som oss. Jag tror inte de har Sveriges bästa låtar alla gånger, men det är ju kult över Gyllene Tider. Det är ju känslan. Ska vi älska? Ska vi älska? Fan, vilka stjärnor på sidorna. Det är häftigt, det är det här lilla gänget. Det blev liksom det blev en hel kostym av den lilla vanten. Jag trodde inte det skulle vara så stor skillnad på det, för jag menar det är trots allt en fotbollsplan. Men läktarna är ju jävla mäktiga. Det kommer bli det bästa på jävligt länge. Sommarens stora grej liksom. Telefon alla med på. Och ja, vi kör som vanligt. Fan, hur jag laddat nu. Men vi laddar. Oh! Hello, Cleveland! Tack ska ni ha grabbar, det var... Ja, det var super. Ja, det var helt jävla fantastiskt. Vi gör det imorgon igen. Ja, men det var så spejsat som man... Det kändes nästan... Ibland kändes det som att man stod bredvid och tittade på. Ja. Jag gick upp precis när jag kom upp på rampen innan vi gick på. Så när jag räckte upp, när de såg att vi kom så blev hela... Ja, det var 3000 personer och jag räckte upp så bara... Micke? Håll på den micken. Det gjorde vi bra. Ja, fy fan. Jag tror det var bra. 3 plus. Helt klart i Aftonbladet på det här. Ja, magiskt. Fast. Tyst va? Tyst! Man har inte gått hem. Nej. Jag säger som indianerna brukar säga, nu kan jag dö lycklig. Jag har ändå spelat med Roxette på sådana här ställen i Sydafrika och i Sydamerika där det har varit så mycket folk. Men det här var ju en dimension till i och med att det var på svenska, vi var hemma. Så det var svårt att hålla tårarna tillbaka. Det är en enorm tomhet. Det är det efter nästan alla spelningar, för alla spelningar är ju ganska stora. Man är väldigt så här, man är trött förstås, men sen det är väldigt tomt så, för du har gett så himla mycket, du har tagit så mycket. Så det blir en enorm vad var det som hände. Det är en sentimental känsla. Det är en ganska jobbig känsla, samtidigt som att den är ganska vacker på något sätt. Så att förklara. Men på vissa ställen så precis som att man bara stannar upp och det känns som att man psykologiskt bara sätter sig på en stol jämte.
jag måste titta på. Liksom. Jag kan inte säga om det var det bästa gig vi har gjort, men det är det bästa jag har varit med om med det här bandet. För att det var som villkor, alltså om man nu ska ta till sådana grandiosa termer som villkorslös kärlek, så var det nog det handlade om. Både från oss och från publiken. För att, jag menar, vad fan, 60 000 pers står och dansar och har ett jätteparty. 58 954 på Ullevi. Nytt publikrekord. Det är inte så illa för ett band från Halmstad. Jag tror att du är speciell. Jag satt vid tvn för mig själv när du tog över varje cell i mig. Även om man knappt kunde spela så visste han precis vad han ville med musiken. Och det vi tyckte då, det var ju att det var lite väl kommersiellt han höll på med. Alltså vi kom ju från proggtiden, det var slutet på proggtiden. Och han bröt ju helt, han sket ju fullständigt i det, utan han körde något helt annat. Hattlinge! Där går alla kor åt samma håll. Det som slog mig relativt tidigt i arbetet med att samla material till den här utställningen, det var att de var redan från början väldigt goda musiker. På gehörstestet så hade alltså Micke Syd, han hade full pott och han hade en näst högsta poängen på sångtestet. Och Anders, han låg näst högst på gehöret och nästan lika högt på sångtestet. Mitt första möte med Per Gessle, det var utanför en numera ledlagd korvbar, och efter det så skickade han en tejp till mig med ett band som hette Gyllene Tider, där han skrev att vill du visa upp oss på en helsida i HP så hör av dig till Benny Guldfot. Det var alltså redan då en ambitionsnivå som var hög. Resten är historia. Jag heter Ronny Gustafsson, kallades för Ernst och var kompis med MP i skolan och målade deras första turnébuss. Senare blev det ju att jag målade gitarr och sånt där. Jag höll på med lite motivlackering och lite sånt där. Det var väldigt noga. Så det var kanske lite fåfängt på det viset. Det är viktigt med ett snyggt instrument. Det tycker jag, det ska se tufft ut. När vi började var det mycket ska-musik och sånt, och de hade lite sånt mode hela tiden. Såna här OP-färger, optiska villor som blev då. Och då hade jag basar som var svartvita, som var svartvitt, och så var vi klädda svartvitt. Videon på när vi tog Len, så jävla grymt är det inte idag, men då var det kanske inte det heller. Det verkar så lätt bara stöta på. Ja, det är alla människors rätt att bara göra så. Men det är så svårt att säga till någon vad man egentligen tycker och tänker om någon. Det blir mest en massa prat. Och vi är så klart jag vill känna i kroppen mot mig. När vi började med den här skivan, då köpte jag har inte gjort det på länge, jag har spelat på Gibson-bas jättemånga år som är mer som har aktiva mickar och lite mer high-tech. Men jag ville att det skulle vara som när vi spelade in när vi gjorde Finn för en felskivan. Så jag har inte haft den, så jag köpte en sån här, en precision-bas som jag hade förr när vi spelade. Mig fram till bli för sent. För allt som jag vill ha, allt som jag vill ha är det. För att det skulle kännas relevant för oss att göra turnén så var vi tvungna att göra en skiva. För att bara åka ut även med 25-årsjubileum och så måste vi ändå vara här nu, kändes det som. Fy fan vad bra!
solot var så jävla bra, det var inte fan. En av många anledningar till varför turnén blev så stor är just att plattan blev så pass bra och togs emot på det sättet. För det är ju, helt plötsligt får du ju en ung publik, riktigt ung publik som kanske inte ens har någon annan platta än Finn Fem Fel. När det gäller Finn Fem Fel så var det väldigt mycket att jag ville ha gitarr. Jag lät de andra ta vid. Liksom. Jag gjorde väldigt enkla demos, akustiska demos bara. Och, så arren var ju väldigt öppna, kan man säga. Och det tycker jag, spelar man i ett band så måste man ju låta basisten göra sin grej och trummisen göra sin grej. Hela Finn Fem Fel-plattan var ju... Kändes som vi hittade hem väldigt fort. På 2 dagar har vi gjort 6 bakgrunder som vi tyckte var bra. Och det vet jag 17 om det har hänt någon gång alltså under vår karriär. Att vi har fått till det med tanke på då det långa uppehållet och allting. Vi har en publik som är hur bred som helst. Det är mycket folk drar ännu mer folk liksom. Det finns 2 bra anledningar också. Det är att det är låtar som vi har fått hits med och vi har inte spelat på 8 år. I övermorgon så är det slut. Och då är det skönt att kunna gå tillbaka till sin vardag igen. Jag vill hålla så låg profil som möjligt nu också. Jag vill inte ge några intervjuer eller hålla på, förutom med er då. Nej, men med tidningar och sånt där. Om det är någon som ringer så säger jag hellre nej. Ja, men i tidningen varje dag, det är jobbigt. Men att spela är ju vad jag älskar. Det är kul att göra soundcheck till och med. Det är roligt att spela. Det här bandet är kul att spela med och den här gensvaret vi har fått i år är ju helt sanslöst. Det är klart att man kommer... Det första som kommer hända om en vecka är att man undrar liksom vad var det som hände. Som jag känner det nu, om du frågar mig nu, vilket du gör, så vill inte jag göra det mer. Nu känns det som att det är slut. Jag tror aldrig man kommer vara med om det här igen. Det är helt fantastiskt. Jag tror inte någon svensk artist kommer få uppleva det här igen. Det är helt sanslöst. Det blir nog inga mer turnéer, det tror jag inte. Återtåget var ju också den största turnén som har gjorts i Norden innan den här. Så det är klart att det skulle kanske gå att tangera det här. Men jag vet inte om vi ska göra det. För det här känns ju som en bra avslutning på det här bandet. Faktiskt. Ja. Men känns det inte så egentligen? Jo, det gör det faktiskt. Det enda man kan säga för att förvirras allting lite grann är ju att vi sa så 96 år. Ja, det gör det. Sen så vet man inte mer. Men det är alldeles helt rätt, det känns som det. Vänta på mig. Kärleken inte blind. Nej, alltså jag tror inte jag har inget minne av att vi har någon demo på sommartiden. Buddy Holly, jättetid, mars 79. Det är ju den enda, och Billy, det är de enda 2 låtarna som överhuvudtaget användes utav allt det här. Nej, alltså som jag kommer ihåg, sommartid just, så har jag för mig att det var en sånt där fall av att oj, plattan är klar och vi har ingen singel. Det var ju den 3:e plattan, Puls, då hade vi helt plötsligt ett sound som var lite mer vuxet, var lite mer mjukare så här. Cole Porter sång var med och Vandra ett sommaren med Eva Dahlgren. Jag vänder mig om. Det var liksom inte de här typiska Gyllene Tider popdängorna.
bara. Så att jag tror att Sommartid blev en sån... låt oss skriva en dänga, så skriver jag den på något sätt. Fast jag trodde ju aldrig att det skulle bli en sån stor låt. För då hade man ju förmodligen gjort en lite vassare text. Det är en ganska dålig text. Fast den är väldigt catchy.